Toppmatch Leksand-Växjö och sista matchen innan tomten tar över rampljuset. Match som serieledningen 4285 hade valt att avbryta julbestyren för hockeykväll i Ejendals arena. Matchen började bra för Växjö 1-0 på kontring, men det skulle inte dröja länge förrän hemmalaget svarade. Erik Johansens finfina backhand hittade fram till Daniel Hermansson som satte sitt första mål för kvällen. Hans andra kom strax därpå och innebar att Leksand hade ledningen in i omklädningsrummet inför den andra perioden. Där Leksand fortsatte med full fart framåt, och det gäller speciellt Jean-Luc Grandpierre, 14 sekunder in i numerärt underläge, 3-1 Leksand. Sen följde powerplay-spel för hemmalaget, och då bjöd man på ett riktigt fint PP-mål. Sist på pucken målmaskinen Pelle Pressberg, 4-1. Som blev 4-2 i slutet av mittronden, reduceringsskytt för Växjö, Daniel Åsberg. Växjö fick in ytterligare en reducering tidigt i tredje genom Daniel Åsberg igen. Men efter det började hemmalaget att spela ut. Peter Nordström, fantastisk framspelning till Erik Johansson. 5-3, som blev 6-3 strax därefter. Målskytt nu, grovjobbaren Thomas kollar. 7-3 låter inte heller vänta på sig. Snipern Pelle Pressberg, som skriver in sig ytterligare en gång i målprotokollet. Det hela landar vid 8-3. Sista målskytt. Iskallt på straff. Daniel Hermansson. Hans tredje för kvällen. Vilken comeback han har gjort i Leksand. Nu får vi njuta av julen som serieledare.